Då står vi här med TaylorMade Spyder EX som är en vidareutveckling på Spyder-familjen. Det som gjort Spyder väldigt populär är det här stora huvudet, men framförallt den här korta halsen som gör putten lite mer tåtung i en annars modell som brukar oftast vara face balanced. Och den här putten har ju fungerat väldigt väl runt om i landet och sett sig många bägar där ute. Och även torspelare som Rory McIlroy och Matthew Wolff har satt den här i bägen. Jag tänkte bena ut tre punkter som jag tycker sticker ut lite med den här. Den första, punkt nummer ett. De här två siktsträcken och tre prickarna här gör ju att det ska bli lättare för dig att linea upp bollen i mitten på huvudet och starta bollen lättare på linjen. Och punkt nummer två, stabilitet. Det här är ju en putter som är stor och trygg vid adress, med vikter långt bak och även en träffyta som de kallar för pure roll som sätter bra rull i bollen även vid sämre träffar. Och punkt nummer tre, det TaylorMade kallar för fluted feel. Det är 6 stycken ingröpningar, 5 tum från skaftets ifästning som ska skapa lite mer känsla för dig som golfare och även en stabilare putter. Vem kommer Spyder EX passa för då? Jo, tack vare den här lilla korta halsen så kommer den funka väldigt bra för någon som kommer lite in till in i svingbågen. Men jag tror även den passar för de som söker en trygg och stabil putter men som ska vara lätt att sikta med tack vare de här teknologierna.